Det handlar inte om det, att vara gaisare är ett förhållningssätt till livet. Precis. Ja. Det handlar om att vara god och glad och hjälpsam mot sina medlemmar fast det är motvind 25 timmar om dygnet. Precis. Det är att vara gaisare. Det har ingenting med idrott att göra. Det var bättre att spela Division 3 och mötte Moss. Ja, det är mycket roligare. Det är ju kultur. Vi vill inte att de ska vara med alls. Spela på guld i den surf.